Det är magi och sen är det spänning och det är oförklarliga saker, men framförallt är det mycket humor. Jag tycker det är en speciell grej liksom. Det är kul, det är svårt att säga liksom, det är speciell, det är kult. Det är en klassiker. Jag älskar James Bond. Jag har alltid gjort det. Ja, det är att han är en riktig man tycker jag så här, som en kvinnotjusare, lite inte vad säger jag, en gentleman heter det, inte gigolo, det är något annat. Ja, just det. En gentleman. He don't need the gun. That depends on your definition of safe sex. United Artists brings you, trust me, James Bond. Skulle du kunna vara agent? Ja nu, fullständigt oduglös. Möjligtvis alkoholen skulle jag kunna hantera på samma eminenta sätt. Absolut. Det är riktigt bondinna och så. Ja, jag har ju pälsen och allt. Nej. Jag är alldeles för feg. Jag är agent. Du är agent. Ja, jag är jättebra. Jag skulle kunna lura vem som helst. That's one trick I've never learned. En agent? Ja, självklart. Jag? Ja. Nej, gud. Nej, jag fattar inte sånt. Agent? Ja. Jag är egentligen det. Men jag kan inte tala om vilken sida jag står på. Du är hemlig. Hemlig. Ja, jag ska hemskt gärna vara agent. Det är en hemlig dröm jag har. Name's Bond. James Bond. The world's most famous secret agent is back. We aim to please. And this time, 007 is facing the ultimate enemy. The man who knows him best. Hello, James. What an unpleasant surprise. 006. What's the message? No pithy comeback? He was a friend. And now he's your enemy and you will kill him. Och om Q kunde uppfinna en liten apparat åt dig, vad skulle det vara? Åh, jag vill ha en sån här som man skjuter. Det var någon James Bond-film, man sköt iväg pilar med de pistoler som satt här. Ja, just. Så sköt han och satt i en tavla. En sån vill jag ha. Eller en sån här bil man flyger. En sån här helikopter. Åh, han skulle uppfinna en oerhört båt som man kunde direkt hoppa över relingen och dyka ner i vattnet och andas i flera timmar och komma ner 100 meter. Skulle du kunna vara agent? Absolut. Jag skulle bli en mycket bra agent. Ja. Yeah. Ah. BMW. Agile 5 forward gears, all points radar. Self-destruct system, and naturally, all the usual refinements. Now, this I'm particularly proud of. Behind the headlights, Stinger missiles. Excellent. Just the thing for unwinding after a rough day at the office. Need I remind you, 007, that you have a license to kill, not to break the traffic laws. I wouldn't think of it. It's an honor for me to introduce Mr. Pierce Brosnan and his leading lady in Goldeneye, Miss Isabella Scorupco. This film has been very significant in my life. It came in 1986 and it left in 86. And when something comes around a second time in your life, it carries, I guess, a certain significance. It is wonderful to be here in your city. I've heard about Stockholm. I've heard about Sweden over the years. I come from a small island called Ireland. And it's wonderful, wonderful to bring this film here tonight. The film, obviously for me, is wonderful for an actor to be able to do such a role. People ask me all the time, what were the highlights of this film? Well, certainly one of the highlights is standing right beside me on my right, and that's working with Isabella. Isabella Scorupco, vi är otroligt stolta över dig. Klassiska bondbruden som jag inte får vara i filmen, så du får inte göra mig för rörd. För det är verkligen,
Ja, det är nog det bästa att få komma till Sverige trots allt, den här filmen. Även om allt har varit så otroligt stort och hysteriskt och överglamoröst och fanatiska människor. Men det här är ju mitt hjärta. Now, Douglas, do please try and return some of this equipment in pristine order. Don't touch that! It's my lunch. Killing. The pleasure will be all mine. Did you check her out? Head to toe. Three clicks, arms the fuse. Don't say it! The writing's on the wall. Grow up, 007. You want to play it easy? Or the hard way? Actions speak louder than words. Och tror du att James Bond har dina kalsonger på sig? Det tror jag nog inte. Man kan alltid hoppas, men jag tror inte det. Vad är det för speciellt med James Bond? Han är man. Han är man. Det är väl det som är speciellt med honom. Den sista mannen. You seem to have got it right, that it came back into my life. That my late wife wanted this for me, that I did it for her. It means a lot to you. Yeah, she's absent, but never forgotten. I guess she's looking for a name, and the name's Bond. James Bond.